Och då ska jag bara, då gör jag om presentationen. Varsågod Pia Melke och berätta om sociala internet. Varsågod. Tack så mycket. Jo, vi började våran sociala mediasatsning med att knycka. Vi knyckte delar av det som sedan skulle bli vår vision av Rickard Hansson som jag faktiskt har sett på chatten här idag. Han var hos oss för att förklara varför vi skulle jobba med sociala medier internt. Och jag förstod inte det då, men det kanske det som är en av storheterna just med sociala medier. Att man kan få frön till det som kan bli nya bra idéer och att man kan samarbeta fram någonting nytt tillsammans. Vår vision var Google SBAB. Att kunna googla våran interna information. Jag åker runt där så jag i bild. Men jag ska berätta mer om det om en liten stund. Jag heter Sofia Melke och jag jobbar på SBABs IT-avdelning där jag jobbar med kompetensutveckling. I mitt uppdrag så ingår att se till att jag ser till att vi delar och sprider våran kunskap på ett effektivt sätt. För tänk om alla delar med sig av sin kunskap, vad effektiva vi skulle kunna vara tillsammans. När jag fick mitt uppdrag för ungefär 3,5 år sedan så var bland det första jag gjorde var att undersöka om det här med sociala medier kunde vara någonting för oss. Ska vi se om jag kan bläddra bild. Det kan jag inte. Vi ser. Jo, nu så. Det kommer med en viss fördröjning. Först av allt så tänkte jag berätta lite en kortis om SBAB. För vi är kanske mest kända för en kampanj som vi hade för några år sedan där vi sa att vi kan vara bolån. Men nu för tiden, så sedan några månader, så är vi faktiskt bank. Så förutom våra bolåneprodukter och sparkonton så håller vi som bäst på att fundera på vad vi ska fylla vår nya bank med för nya produkter och tjänster. Vi interagerar med våra kunder enbart genom webb och telefon. Vi har inga traditionella bankkontor. Vi är 430 medarbetare och vi sitter på 4 kontor i Stockholm, Göteborg, Malmö och Karlstad. Vårt huvudkontor finns i Stockholm. Och IT som jag tillhör, vi sitter på 2 av dessa platser i Stockholm och i Karlstad. Vi är 50 anställda och så har vi ungefär 20 konsulter som sitter på långtidskontrakt hos oss. Sen nu trycker jag här så dröjer en liten stund. Så. Det här är lite vad jag tänkte prata om idag. Jag tänkte prata om lite vad det var för problem som vi ville lösa. Varför vi ville börja jobba på det här viset. Lite om den strategi vi satte upp för den pilot som vi sedan började, som vi satte upp för att börja testa det här arbetssättet. Och lite om Google SBAB, hur det har gått, vad vi har lärt oss för någonting av det här efter de här faktiskt 3 åren som vi har hållit på nu. Lite om vad jag tror kan vara framgångsfaktorer och jag tänkte jag skulle dela med mig av lite tips som kanske kan vara användbara för de som är i startuppläge som kanske ska börja starta det här. Så, nu ska vi se. Det här, det är väldigt fördröjning i att byta bild. Jo. Det här är vad vi ville åt med våran satsning, främst då som vi tittade på. Vi ville få till ett bättre samarbete. Som jag sa tidigare så sitter vi på 2 stycken kontor. Vi sitter i Stockholm och vi sitter i Karlstad. Vi är också uppdelade i väldigt många olika roller. Och det gjorde att våran information den spardes i silos som var ofta begränsade liksom för varandra. Vi delade inte liksom den information vi hade med varandra. Och vi såg att vi kunde få till en stor samarbetsförbättringspotential genom att vi hade något stöd för att dela dokument med varandra. Att kunna se vem som jobbade med vad och hitta den kompetens som man letade efter just nu. Vi vill också ge möjlighet att synliggöra de nätverken som finns, som vi hade hos oss. För att, allt detta för att kunna liksom jobba mer effektivt. Vi såg också att vi skapade vår information många gånger. Vi tog inte tillvara det vi redan hade. Vi lagrade vår ostrukturerade information som till exempel lathundar, tips och mötesanteckningar, idéer på många olika sätt. Och ofta på kanske C-disken och på sin egen hårddisk och då är de ju inte varken åtkomliga eller sökbara för andra. Och det här gjorde ju att vi spenderade onödigt mycket tid på att söka efter information.
att vi, eftersom det inte var tydligt vart den skulle lagras, så var man ju tvungen att leta igenom väldigt många olika ställen. Och även om man då hittade den informationen så kunde man ändå inte vara säker på att det var den senast sparade versionen som man fick tag på. Och våra informationsvägar, de var också otydliga. Det var lite så att om man missade ett möte så hade man missat den informationen. Och vi hade också väldigt mycket mejlande som gick fram och tillbaka. Och det gjorde ju att det var de som var med i den här mejlkonversationen som fick del av den här informationen som gick där. Och alla andra var ju utestängda från den informationen. Och vi sa också att vi ville satsa på att försöka skapa en miljö som var innovativ, att vi ville uppmuntra till att vi skulle faktiskt dela med oss av bra idéer. Vi ville ha ett stöd för att försöka liksom att man skulle kunna korspollinera nya bra idéer till att det skulle bli ja, någonting nytt och bra av det. Som det var tidigare, så vad gör man av en bra idé? Var ska man lägga den? Ja, en del företag har en förslagslåda, men hur många är det egentligen som lägger någonting där? Vi fick också in många nya medarbetare, unga medarbetare, och för dem så var det naturligt att jobba på det här viset. Och vi som vill vara en modern och attraktiv arbetsplats, vi ville såklart möta de kraven. Och tyckte att det då var liksom självklart att prova på det här. Ska se, jag har bytt bild här, men den tar en tid. Jo. Så tänkte jag berätta lite om hur vi faktiskt gick tillväga. Vad gjorde vi? Det var jag igen. Jag om du kan byta bild själv, så jag får göra det åt dig. Så säg till när du vill ha en ny bild. Så byter jag åt. Jag vet inte vad som har hänt. Något annat. Okej, jag säger byt bild och så klickar jag inte någonting här. Vi började i kanske lite bakvänd ordning. Vi började med att försöka hitta det rätta verktyget för oss. Och det verktyget som vi då sen skulle använda i våran pilot när vi ville utvärdera det här sättet att jobba i sociala medier. Så vi satte upp en kravmatris där vi samlade in krav från massa olika delar av företaget. Vi pratade med drift, att det var, vi skulle ha något som passade in i våra systemflora. Vi pratade med säkerhetsavdelningen, men vi pratade också med ledningen, vad de ville ha, vad de hade för önskemål, och såklart också med personalen. Och alla de här kraven då samlade vi ihop i den här matrisen, och sen så började vi titta på massor av olika verktyg, vad som skulle kunna passa bra för oss. Och vi kom ganska snart fram till att vi ville ha en kommersiell produkt. Vi ville åt support, och vi ville åt att kunna köpa vidareutveckling av det här verktyget. Vi ville inte sitta med den kompetensen in-house hos oss. Vi valde också att vi ville starta upp vår satsning med wikisar och bloggar. Vi ville ta en begränsad munsbit till att börja med. Vi trodde att det här skulle vara enklast att komma igång med, och att vi skulle få mest vinst av att börja med den här begränsade delen. Men vi ville också att det verktyget vi valde skulle ha möjlighet att liksom då byggas ut med nya funktioner vart efter vi såg att de behoven skulle komma. Och sen någonting som vi fokuserade väldigt mycket på, det var det här med användarvänligheten. För vi tänkte så här, att det var liksom en förutsättning egentligen för att kunna sälja in det här tänket i organisationen. Det är att den här produkten skulle upplevas som lättanvänd. Och därför la vi väldigt, väldigt stor vikt vid utvärderingen på just användarvänligheten. Det måste vara roligt och enkelt att både skicka in information här och även hämta ut den. Annars så tror vi att då kommer folk inte dela med sig, om det inte är lätt att göra det. Faktiskt i det dagliga arbetet ska det vara lätt att liksom använda det här. Sök var också central del. Det var väldigt viktigt att vi fick till en bra sökmotor. Vi ville inte skapa ännu en mapp där man liksom slängde in massor av information som vi sedan inte kunde hämta ut. Utan sök var en central del. Vi gjorde så här att vi plockade fram en referensgrupp. Vi gick faktiskt ut och frågade alla medarbetare på IT-avdelningen och frågade vilka som var intresserade av att vara med och utvärdera de här olika verktygen. Och vi fick in en grupp på ungefär, jag tror det var 8 personer som anmälde sig frivilligt, och de fick tillgång till 3 stycken olika verktyg som vi valde utifrån den här kravmatrisen sen och genom ut efter våra, det här som vi hade satt upp den här kravbilden. Så hade vi valt 3 stycken, och de fick tillgång till de här 3 verktygen i en sandlådemiljö hos oss.
Och så sa vi att vi skulle välja det verktyg som den här gruppen upplevde som mest användarvänligt. Vi hade också med oss IT-ledningen hela tiden. De var med på både kravinsamlingen och hela utvärderingen. Och det var de också som fattade det formella beslutet om vilket verktyg vi sen skulle välja att gå vidare med. Byt bild. Ja, den här visionen, den som vi knyckte, som jag pratade om i början. Den utgår alltså ifrån sök. Vi ville att man skulle tänka så här, tänk om man kan googla företagets interna information på samma enkla sätt som man kan googla på internet. Att man på ett enkelt sätt kunde söka igenom hela företagets all information. Det skulle kunna vara protokoll och beslutsunderlag, och verksamhetskrav, anteckningar, instruktioner, pressmeddelanden, regelverk, allt. Och få upp det i en enda sidvisning lika snabbt som man kan söka på internet. Skulle inte det vara bra? Och det är ju lite så att vi vill ju hela tiden få tillgång till ny och bättre information. Men då är det ju faktiskt så att det är vi själva som måste skapa den. Det är ingen annan som kan skapa den informationen åt oss. Och Google SBAB skulle då ge oss möjligheten att samla ihop den här informationen på ett enda ställe, och sen så skulle den kunna vara sökbar. Vår policy, det var så här att vi ville ha så lite och enkla regler som möjligt. Egentligen så var det bara två saker vi sa, och det var öppenhet och respekt. Öppenhet, det handlar om att vi ville att informationen som vi lägger in ska vara öppen och tillgänglig för alla i möjligaste mån. Att begränsning av den här informationen ska endast ske i undantagsfall. Och sen det här med respekt, det handlar om att respektera dina medarbetare. Eftersom allting i det här verktyget är, ingenting är anonymt, allting lagras, allting som man gör, allting versionshanteras, man kan se vem som har kommenterat, man kan se vem som har ändrat i viss information och allting versionshanteras, så blev det väldigt självreglerat. Det har aldrig varit ett problem någonsin, det här med respektbiten. Den här referensgruppen var ju med då och utvärderade de här olika verktygen och valde till slut ett. Och den här referensgruppen, som de personerna som de blev sedan våra superusers och även våra ambassadörer när vi sedan skulle rulla igång det här. Och de fick uppdraget att börja använda då Google SBAB några månader före alla andra. Och det var egentligen av två skäl då. Dels så ville vi få in lite information in i verktyget så att vi skulle kunna ha någonting och titta på när vi väl körde igång. Men också för att vi ville att de här användarna skulle komma igång och lära sig det här verktyget, så att de skulle kunna hjälpa igång alla nya användare som vi räknade med att få när vi väl körde våran kickoff sen. Så ville vi att det skulle, då trodde vi att det skulle bli ett sug och att många skulle komma in, och då skulle det vara liksom lätt att fråga sin granne om hjälp och komma igång. Så när vi väl körde våran utrullning, våran kickoff som vi hade, då ville vi få liksom skapa en liten känsla kring det här, att det här skulle vara liksom lite informellt och lite kul. Så vi valde att göra våran kickoff lite annorlunda. Vi bjöd på pizza en kväll och vi visade då hur man skulle kunna använda det här verktyget. Och referensgruppen, när de här champsen som vi kallade dem, de hade lagt in material, och det fanns då material som vi kunde visa och som vi kunde diskutera och prata kring. Alltså hur vill vi använda det här då? Det var ju liksom exempel som hade kommit in, och så hade vi en diskussion kring det. Och vi pushade redan i början på det här med prenumerationer. Möjligheten att lägga då en prenumeration på en viss wikisida eller på en blogg.
för att kunna liksom få ett mejl i lådan när någonting uppdateras, så att man inte hela tiden själv ska sitta och behöva bevaka det. Vi märkte att det liksom kom lite så här informationsstress med det här då, att det, oj, hur ska jag hinna med och bevaka allting som ramlar in i det här nya verktyget? Det ska jag inte, jag hinner inte jobba, jag måste hela tiden bara se, för man kan se på vår första sida att det rör sig, liksom att det kommer in ny information hela tiden. Och då blev det lite stress i det då. Så då pratade vi mycket om det här med prenumerationer, att det var liksom den vägen man skulle göra för att få in information. Och prenumerationer i sig drev också väldigt mycket trafik in i verktyget i början. Att man la en prenumeration och då fick man, aha, någonting har hänt, och så gick man in och tittade. Och då, liksom fick vi, då kom man på att ja, men jag kanske också ska lägga in det här. Så det var liksom mycket en kom igång bit för många personer, här prenumerationerna. Och vi lät de här champsen starta upp. Om vi tittar på den här bilden som ligger ner, den kanske är liten, men längst ner så finns en skala på lite månader, med början med juni. Och det var då som vi släppte på våra champs i juni. Och det här var alltså 2008 som vi började. Och sen så hade vi kickoffen i september. Man ser att det liksom blir en stil. Det hände ju inte. Det här var ju då, man ska betänka att det här var över sommaren och många var på semester även då av de här champsen. Men de var väldigt flitiga där och la in ganska mycket. Men efter 5 månader så skulle vi titta på den här piloten och se om hur det hade gått helt enkelt. Och då tog vi fram den här statistiken. Det var i samband med det som vi plockade ut det här. Och det här var ju för att titta på, är det använt någonting? Är det liksom vad folk tycker? Många tyckte att det här var bra och sådär. Men är det verkligen någonting som vi använder i vårt dagliga arbete? Och det vi såg då, det var ju över all förväntan. Det var ju, vi hade skapat då efter 5 månader nästan 4 000 olika, eller jag ska inte säga olika, utan 4 000 vikinlägg. Och då är inte det olika. Oj, nu fick min skärm dump här, skärmsläckare igång. Då är inte det 4 000 olika wikisidor, utan det är antal sparningar då. Så att det kan ju vara att man går in i en sida och kanske bara gör en stavningsändring eller någonting. Men det var ändå, visade på att det var väldigt mycket trafik som fanns här. Det här var ju helt otroligt. 4 000 wikisparningar och 1 000 blogpostsparningar så att säga. Och det här är då alltså på 50 personer på IT-avdelningen, alltså 50 personer och på 5 månader. Och det var helt otroliga siffror, och det var ju då som vi bestämde oss för egentligen då att ja, men det här, såklart ska vi fortsätta med det här. Det här är någonting som vi vill ha. Så då valde vi att det här skulle liksom bli ett permanent arbetssätt hos oss. Hopp, sidbyte. Lite av det som har funkat bra hos oss är att det är lättare att hitta kompetens. Man kan se vem det är som jobbar med vad. Man kan följa personer som jobbar med det som man är intresserad av. Man kan prenumerera på deras till exempel bloggar eller deras wikisidor. Informationen flödar på ett annat sätt nu än vad den gjorde tidigare. Vi mäter i sina medarbetarundersökningar om hur man upplever, så att säga, har du tillräcklig information? Och där får vi väldigt högt nu. Det har vi sett att det har blivit en ökning. Och vi har väldigt mycket till exempel bloggar, och vi har flyttat väldigt mycket information till bloggar, att det är till exempel, har vi inga veckobrev och så vidare, inga sådana här massutskick, utan nu är det blogg och man går in och prenumererar på den bloggen som man är intresserad av. Alla chefer på IT-avdelningen bloggar faktiskt, så att alla de har sin egen blogg, och där finns just de här mötesanteckningarna och allt sånt där, så att man kan gå tillbaka och se varför fattade vi det här beslutet och hur var det vi tänkte. Spårbarheten, att allt versionshanteras och att man kan gå tillbaka just och se hur någonting har utvecklats och vem som har gjort vilken ändring när och så vidare. Det har varit väldigt, väldigt bra för oss. Våra projekt, de har egna projektrum där de jobbar. Där lagrar de sin projektrelaterade information och där laddar de filer och de kan dela dokument med varandra. Det har varit väldigt uppskattat. Och när uppstartstiden för nyanställda och konsulter har minskat i och med att vi har all information samlad och att den liksom, genom att den finns där och är länkad med varandra, så är det väldigt mycket lättare att se sammanhanget och hitta runt och sätta sig in i saker mycket fortare. Widgets, det har varit bra, för det är lite roligt. Det är ett sätt att omvandla den information som vi egentligen redan har och presentera den på något nytt sätt. Vi har till exempel en widget för vår driftstatus, att man på ett enkelt sätt kan se. Det är viktigt för oss då på IT-avdelningen att enkelt kunna se om det är någonting som är rödljus just nu. Vi har andra widgets som till exempel vad händer, som är lite Twitter-aktigt. Vi har
Ja, där, på den här så kan man göra efterlysningar eller man kan dela med sig av tankar och idéer och så där. Och den är också lite rolig, men har varit uppskattad. Så egentligen det som är riktigt bra då, det är ju det att vi spenderar mindre tid på att söka information just nu då. Att när vi vet vad vi ska leta, vi hittar också varandra och vår kompetens lättare. Och allt det tillsammans gör att vi är mer effektiva. Men det finns ju också lite saker kanske som vi skulle ha gjort annorlunda. Vår första ansats var så här, kör hårt, pröva. Att när någon kom och frågade, men hur ska jag göra det här? Ja, men prova lite, gör som du vill. Vi visste ju inte heller vad som var rätt. Det fanns inga svar att det här är rätta sättet. Det var ju ett nytt sätt att jobba. Men vi uppmuntrade verkligen folk att de skulle liksom prova sig fram lite grann. Och det visade sig vara en väl optimistisk tes. Vi trodde att det ordnar sig av sig självt. Folk kommer igång och de vill testa lite och sen så kommer det att liksom ordna sig med någon bra struktur per automatik. Men så blev det inte, utan det blev rörigt och det var många kopior som skapades och det var ju det som vi ville komma ifrån, det här dubbelarbetet. Så vi borde nog ha tänkt igenom lite bättre, lite riktlinjer för vilka dokument som skulle in här. Vi sa att det var frivilligt, men då liksom blev det lite märkligt då, när vissa började jobba där och andra utanför, då blev det också ett dubbelarbete. Så har man inte de här riktlinjerna så är det då många som heller inte tar ansvar, att de säger nej men jag vet inte, och så väljer man att låta bli istället. Och vår första ansats kring struktur var så här att men lägg det du skapar var som helst, det spelar ingen roll, för att man hämtar upp det via sök ändå, så släng in det bara, allt är sökbart. Men det fungerade heller inte så bra. För det här krävde disciplin. Men det blev många kopior och det blev rörigt och det blev svårt att hitta, för alla taggar inte. Och då försvann informationen iväg egentligen. Man använde inte samma terminologi, då är det svårt att söka upp det. När någon döper någonting till användningsfall och någon döper det till krav, och så söker man på krav och då får man inte upp de användningsfallen och så vidare. Så att det var många också som eftersökte en mappstruktur. Man var van vid det och ville ha det. Så det vi gjorde, liksom, så vart efter vi såg behovet, så skapade vi faktiskt en mappstruktur i våran wiki. Så att vi hade liksom det också, både möjligheten såklart att söka, men att man kunde också om man ville då gå via den här mappstrukturen. Och det här förenklade också vid prenumerationer, om man kunde prenumerera på en huvudsida och allting som låg under och så vidare när vi byggde de här mappstrukturerna. Och det gjorde också att vi kunde sätta vissa huvudägare så att säga på de här mapparna, att man liksom ägde och liksom bevakade lite extra mycket den informationen som skapas i det här området. Jag tror att vi också underskattade behovet eller hur mycket engagemang som det här krävde i början. För det kräver extremt mycket engagemang och mycket, mycket, mycket information. Och vi kanske så här i efterhand skulle ha satt upp en tydligare kommunikationsplan och avsatt mera tid till detta. Vi trodde som sagt att det här rullar på av sig självt, men så var det inte riktigt. Och sen trots att vi verkligen, verkligen fokuserade på användarvänligheten i vår utvärdering, så är nog det här det som har varit vårt största hinder. Många har förvånansvärt lite tålamod med allting som inte fungerar som Word. Vi trodde att man ville liksom testa sig fram lite grann, prova hur det funkar. Men det visade sig att det ville man inte. Man ville ha en mera formell utbildning. Vi borde ha lagt mera tid på att visa enkla saker. Det som vi tyckte så här, men det här är enkelt. Du kan komma dit själv genom att bara klicka på lite knappar. Men nej, så funkade det inte. Utan man ville ha en gör exakt så här instruktion för precis hur man skapar eller editerar eller någonting. Så mera formell utbildning. Det tror jag det hade varit bra om jag hade gjort det från början. Byt bild. Så lite lärdomar hur det då har gått så här. Vi har ju då hållit på som sagt i 3 år. Vi hade ju en informell utrullning, den här pizzakvällen som vi hade. Men nu har vi formell utbildning och det har vi ofta.
Alla nyanställda som kommer in till oss, de får en egen intro och en kurs för att komma igång. Och vi håller regelbundet utbildning även för andra delar av företaget. Och det behövs, det behovet finns. Vi sa också att det här skulle vara helt frivilligt att jobba på det här sättet. Men det var inte riktigt för alla, det gäller inte alla. Utan för vissa nyckelpersoner så var det obligatoriskt att använda Google SBAB för att dela med sig av sin kunskap. Vi såg också att det fanns en fara när vi pratade med andra om vilka problem de upplevde så där med den här typen av satsningar. Så var det en ofta återkommande sak var att ja, det som händer när man har hållit på ett tag att det är att det finns väldigt mycket information där, men att den blir gammal, den underhålls inte. Och sen så då blir den till slut oanvändbar och att det skapas mycket kopior, att man skapar någonting nytt och så jobbar man vidare på den istället och sen ligger det där två stycken och att det blir en röra i verktyget. Så för att undvika det så gjorde vi då som jag sa tidigare den här mappstrukturen där vi delade ut liksom ägaransvar för vissa delar i Google så att säga då. Så att är man ägare av en del så är man tvungen att prenumerera på den delen och alla undersidor och bevaka det som kommer in och se egentligen och se till att den informationen som finns där är aktuell och uppdaterad. Vi pratade väldigt mycket om vikten av att tagga information. Om man inte taggar någonting, om man bara skickar in det och ingen kan hitta den sen, då är det ju helt meningslöst. Då kan man lika bra låta bli att skriva någonting. Utan se till att tagga och se till att länka. Det är ett sätt att få informationen aktuell också. Det här med transparens. När jag berättar för någon om någon på till exempel en grupp inom, det kan vara inom IT eller skärmsläckare. Eller inom företaget någonstans om det här verktyget och kanske de vill komma igång. Då är nästan alltid den första frågan jag får är okej, men det här låter jättebra, så här vill vi jobba. Hur kan vi göra för att spärra så att vi ser till att det bara är vi i den här gruppen som kommer åt den här informationen. Så att inte någon annan kommer in och kanske förstör den informationen som vi lägger in där. Så den debatten att man pratar om, men varför är det här hemligt? Är det verkligen hemligt den här informationen? Den har jag fått ta många, många gånger. Och ofta är det så att man sen liksom förstår att det kanske inte är egentligen hemlig information. Att det är liksom, det finns det mindsetet. Det är det första som poppar upp i mångas huvud. Att nej, men det här måste vi spärra. Men då missar man också ju storheten faktiskt lite med det här arbetssättet. Just att informationen ska vara öppen och tillgänglig för alla. Man kanske, den här gruppen den existerar idag i den organisation som vi har nu. Men om 2 år ser det annorlunda ut och då har vi en spärrad organisation eller informationsö ändå. Fast det ligger i det här verktyget. Och det här Google SBAB det ligger ju innanför brandväggen. Så det är ju bara vi anställda som kommer åt den information som finns där. Så det är det man ska tänka. Är den här informationen verkligen hemlig för de andra på, vi jobbar ändå på samma företag. Så att det har jag fått prata väldigt mycket om just det här med att det är faktiskt just den här öppenhetsbiten som vi satt upp som en av våra policies. Vi valde ju att göra den här kickoffen lite informell. Och vi har medvetet valt att ligga ganska lågt med insäljningen av det här nya arbetssättet. Att de som har velat, de får hoppa på. Och det är väldigt olika hur lång tid det tar. En del är jättepigga, tycker det är jätteroligt och är med på en gång och lägger in jättemycket information. Och för andra tar det liksom lite längre tid. Och sen är det ju många av oss som fortfarande inte är inne alls. De flesta prenumererar nog på de här bloggarna. Men som inte alls delar med sig av någon information eller skriver någonting. Alltså ingen input, utan man hämtar bara information. Och det är ju helt okej, tycker vi då. Att det är så det måste få vara. Att dela information och så. Det måste bygga på frivillighet. Annars blir det ändå inte bra. Det går inte att tvinga någon in i det här, på det här sättet. Liksom in där att liksom, nu ska du dela med dig.
Och man måste acceptera att det faktiskt tar väldigt olika tid att komma vidare in i det här. Jo, de här nyckelpersonerna och ledningen här. Jag tror att det här med att vi faktiskt på något vis tvingade in de här nyckelpersonerna och ledningen in i verktyget redan från början. Det var också väldigt bra. Det var personer som hade stort förtroende i organisationen som var med. Och det gjorde insäljningen av verktyget lättare att de var med och visade vägen. Användarvänlighet är det som jag pratade om tidigare. Att det är verkligen A och O att se till att få någonting som har så lite insteg som möjligt. Det största kanske ändå är att ändra sättet som vi tänker på. För det är lite annorlunda här. Ett annorlunda sätt att jobba på. Många de vill ha exakta instruktioner och tydliga direktiv för hur det ska vara, en struktur. Och för dem är det en utmaning att när man säger att nej, men det spelar ingen roll, släng in det bara. Det är bara att söka upp det här. Och det kan vara ett svårt sätt att jobba för många. Och även det här med att det är ett kollektivt ägande av informationen, det är också svårt. Att det är okej att gå in och ändra i någon annans dokument. För det är ju inte någon annans dokument. Alltså i en Wiki-artikel som är skapad hos oss. Det är någon som skapar den, spelar egentligen ingen roll vem det är som skapar den. Men sen om man går in i den artikeln och upptäcker att någonting är fel, då har vi alla ett ansvar som anställda på SBAB att gå in och ändra den informationen och se till att den är korrekt. Sen såklart så pratar jag om också de här som har det här övergripande ansvaret. Men ser man någonting, dyker man på någonting där någon sida är inte helt korrekt, då ska man gå in och ändra. Och det är vårt gemensamma ansvar. Och det är man inte heller riktigt van vid. Utan det många vill göra är att de ser att någonting är fel. Och då vill de dra iväg ett mejl kanske till den personen som då skapade det här dokumentet en gång i tiden. Och påpeka det, och så ska den gå in och ändra. Man vill inte gå in och liksom redigera i andra saker. Och sen är det ju såklart det här med att man faktiskt delar med sig lite av det som då är ens kapital. Det här med kunskap. Att är det så att man delar med sig av det som man själv är liksom bäst på. Det är inte heller allt så lätt. Det är först när många delar med sig av sin kunskap. Det är då som man är beredd att göra det. Man vill inte riktigt kanske vara först heller. Utan när många delar med sig då blir inte kunskapen så min personliga kunskap på det viset. Det blir våran kunskap lite mer. Och sen så finns det här tänket också att man kanske, det är inte så bra att dela med mig av den här kunskapen för att då går andra in och kanske sabbar i det här. Att man vill inte ge den här instruktionen hur man laddar om en databas eller sådär. Det ska inte finnas där för att då är det någon som går in och gör det, de som inte ska så att säga. Men vinsten är kanske att den informationen faktiskt finns där. Säg att den här personen blir sjuk eller semester. Då kan någon annan ta över och göra det jobbet. Men det finns en rädsla för att lägga ut för mycket på det viset i det här verktyget också. Byt bild. De här tre sakerna, om jag skulle välja ut liksom vad som egentligen har varit viktigast av det, våra lärdomar, så är det de här tre sakerna. Att liksom se till att någon, att på något vis se till att ägandet finns liksom på, eller att man verkligen säkerställer att det inte blir den här gamla informationen och att det inte ligger öar av gammal information som ligger där och seglar runt och som ingen känner ägande för och man vet inte. För då hamnar man i precis samma träsk som vi var i från början. Att nej, vi har så mycket information, vi hittar inte rätt och man vet inte vilken som är den senaste versionen och så vidare. Så på något vis att se till, liksom, det är inte lätt, men att på något vis se till att man bygger in något slags system. Att man har något slags ägande av den informationen som finns där. Eller ägande. Men att någon bevakning. Att man inte skapar massor av dubbletter. Och att det är aktuell information som finns där. Och sen det här engagemanget. Då som jag tror att man måste tänka att man hela tiden måste fylla på med mera ved in i brasan hela tiden. För att få det här och leva vidare. Och vi har hållit på ganska länge nu. Och man tänker sig att det behövs en kritisk massa och sen när vi har det då rullar det på av sig självt. Och det gör det i viss mån, men det krävs också hela tiden att man har det här engagemanget. Att man hela tiden brinner för det här och att man pushar liksom. Och liksom hela tiden, men skulle vi inte lägga det här i blogg istället för varför skickar du ut det här i massmail och påpekar hela tiden för att ändra. Det tar lång tid att ändra liksom ett invant arbetssätt. Och användarvänligheten såklart, att det liksom på alla sätt som man bara
kan se till att det är användarvänligt, det här, ja, både verktyget och arbetssättet och allting, att det liksom funkar på ett enkelt sätt. Det är de viktigaste sakerna, tycker jag. Bläddra bild. Ja, här är lite Gartner-siffror som jag hittade här. Att 2012 så använde över 50% av storföretagen aktivitetsströmmar och mikrobloggar internt. Och 2014 så är det 20% av affärsanvändare sociala nätverk som primär kommunikationsform. Närmaste 3 åren kommer 70% av de IT-drivna sociala medieinitiativen att misslyckas. Inom 5 år kommer 70% av PC-applikationerna inom kommunikation och samarbete vara designade efter smartphone-applikationer. Ja. Det verkar som det här är framtiden ändå, oavsett om vi gillar det eller inte, så är det väldigt många initiativ som går hit. Att den här undersökningen, den gäller så att säga världen, men andra siffror som jag har sett som gäller Sverige är ganska liknande de här siffrorna, skulle jag säga. Jag hoppas bara att vi är de här till de 30% av de IT-drivna sociala medieinitiativen som faktiskt kommer att lyckas. Men så här ser det ut, och ja, det är bara att följa med, tror jag. Ja, byt sida. Nu ser jag att tiden rinner ut här. Ja. Här kommer lite avslutande tips från mig. Försök att hitta dem i organisationen som tycker att det är kul. Lägg mest krut på att se till att de verkligen är nöjda. För det är de som kommer se till att den här lågan hålls brinnande. För det måste hela tiden hända någonting i det här verktyget. Det måste komma in ny information. Annars finns risken att det dör ut. Se till att ledningen är med och använder det här nya arbetssättet. Hjälp dem med mycket support och att hjälp dem att komma igång. Genom att de är med så är det lättare att få inköp. Man ser att det är en strategiskt viktig satsning som man har gjort. Se till att det är enkelt då, som jag sa tidigare. Oj, skärmsläckare igen här. Att det är enkelt att komma igång i det här nya arbetssättet. Och med det menar jag då att det ska vara det här användarvänliga verktyget. Men det ska också bli en naturlig del av ens befintliga processer. Det ska inte bli någonting som man gör också. För det är många som säger också så här när man presenterar här. Jaha, men när ska jag hinna med det här? Att blogga också, det hinner inte jag med. Jag har så mycket att göra. Men då får man försöka liksom förklara att det här är ingenting som man ska göra egentligen utöver det man redan gör. Utan man ska göra samma saker som man redan gör idag, fast på ett annat ställe. Man ska göra det i verktyget istället så att det blir sökbart för alla andra. Så att om man sitter på ett möte och traditionellt kanske skriver man lite mötesanteckningar i Word som man sedan bifogar ett mejl och skickar ut till alla som är på mötet. Och så ber man om kommentarer och så skickar man tillbaka det här. Man får tillbaka 5 olika mejl då från 5 olika personer med kommentarer i det här protokollet. Så går man in och ändrar det här och så skickar man ut igen och så vidare. Det är det som man vill liksom undvika. Utan då att man istället direkt på mötet skriver en wiki-artikel med mötesanteckningar. Och alla ser direkt på mötet kanske vad det är man skriver. Och sen kan man skicka ut länken bara till den mötesanteckningen. Och är det någon som har några ändringar så kan de gå direkt själva in och göra de ändringarna. Så att det här ska ju vara ett hjälpmedel att det ska bli mindre arbete. Inte att det ska bli mer arbete. Utan själva poängen blir att det ska liksom gå lättare. Och gå ut och fråga dina användare vad det är de vill ha. Vad är det de skulle se att det liksom kommer för ny funktionalitet in i verktyget? För det är också roligt om man ser till att liksom verktyget i sig också lever. Att det händer saker och att man ser att det kommer ny funktionalitet in. Och fiffiga widget, det är alltid roligt. Så sånt piggar upp och gör att det liksom, man puttar in lite energi in i hela arbetssättet. Och glöm inte de nyanställda. Jag tycker att det lönar sig att hålla de här introkurserna för varenda nyanställd som börjar hos oss. Varenda nyanställd är liksom en möjlighet att få in en ny champ. Och att få in någon som verkligen brinner för det här, den personen i sig kommer sen driva in ännu mer trafik in här. Och att få, det är mycket lättare att få de som kommer in nya utifrån att ändra eller liksom få det här arbetssättet från början än att ändra de som redan jobbar. Och att få dem att ändra sitt arbetssätt. Så lägg mycket krut på de nyanställda. Det lönar sig.
Ja, mantra söker när du skapar, det handlar ju mycket om just att försöka undvika dubbletter. Att en del, de är väldigt snabba på att lägga in ny information och de tjoffar in det bara. Medan för att undvika det här dubblettarbetet så har vi verkligen gått ut och försökt med det här mantrat. Men sök innan du skapar, sök innan du tittar vad som finns i det området som du vill skriva någonting om och se om det finns någonting där du kan bygga på kanske. Du kanske inte ska skapa en ny artikel utan bygg på det som redan finns. För att undvika då dubbletter såklart. Och låt dem som är liksom, som är de här talangerna i det här, låt dem få väldigt fria tyglar. Låt dem göra vad de vill. Låt dem gå lite utanför de ramarna som är fastställda. För det är där som man kommer komma på de nya bra idéerna. Hur man kan använda det här. För det finns så mycket möjligheter hur man skulle vilja kunna använda det här. Så att låt dem få prova sina nya vägar. Det kommer löna sig. Och en liten sak som vi har egentligen upptäckt också då, det är det här med att när vi gjorde vår pilot och valde de verktygen som vi tittade på då var det liksom utifrån de behoven som vi hade just då. Och det här var 3 år sedan. Vi tittade egentligen inte så mycket på hur ska man göra om man skulle vilja flytta verktyg, om man skulle vilja göra ett byte. Och det är någonting som man kanske ska ta med också i sin utvärdering av verktyg. För att det går, man får tänka på att det går liksom inte att starta om en sån här satsning. Alltså, man måste se till att flytta över den informationen i så fall. Det går inte att be alla att nu bytte vi verktyg, nu ska vi börja om från början igen. Nu kör vi ett varv till, lägg in allt ni har lagt in och så liksom provar vi igen. Det är inte så lätt, utan se till redan från början att det inte hamnar i en inlåsningseffekt. Och att det finns en möjlighet att byta om man skulle vilja. Så ta med, vi missade det i kravställningen, ta med det. Byt bild. Frågor. Jag har gått lite över tiden här ser jag, men ja, det Vad var det som bra. jag tänkte berätta. Jättespännande. Det har varit otroligt mycket diskussioner i chatten. Och jag har försökt tänka så nu så låst det nu så. Det har varit otroligt mycket diskussion i chatten. Och jag är jätteglad att Rickard var där för han har kunnat ta hand om en del av frågorna. Det har varit jättebra. Jag har fått en del länkar också av honom som vi kan dela. Det kom upp en fråga. Vi har massa frågor att svara på här under några få minuter. En fråga var att man skulle jättegärna vilja se skärmdumpar för hur det ser ut i praktiken. Ja, nu sitter jag ju då utanför VPN-tunneln här för att vi skulle få en lite bättre uppkoppling och därför, och det som jag sa så ligger det innanför brandväggen då. Så precis, jag skulle ha gjort skärmdumpar då kanske och visat, men jag först tänkte att jag skulle liksom visa en liten demo, men i och med att vi liksom inte kunde ligga innanför VPN-tunneln och Man skulle kunna Eli-tunneln tänka, där vi kommer så skicka ut material gick inte det. efteråt. Om det finns en möjlighet att du skulle kunna göra några skärmdumpar på det du har pratat om, hur ser det ut med de här widgets var jättestora. Ja, och så vidare. Ja, Så widgets och lite sådana jättebra. Men saker. då kan Ja, du skicka dem till mejlen till mig så lämnar jag ut absolut. det Ja. med till deltagarna sen då. Jättebra. Vi betar av från början här nu. Stoppa mig i chatten om ni känner att ni har fått svar redan av Rickard. En del av frågorna känns lite så här utdaterade när jag inte riktigt har. Sebastian frågar, använder ni till redaktör då? Eller att det krävs en annan följdfråga eller fråga innan detta. Jo, men den här tycker jag är intressant. Är IT-folk verkligen representativ referensgrupp om man tänker sig banken i stort? Ja, jag vet inte. Alltså jag tror att IT har lätt att komma igång just alltså de här sakerna som jag pratade om tidigare, att det här med HTML och så vidare, att man kan gå in och göra ändringar, man kan hitta finesser på ett sätt som att när man är teknikvan, eftersom det är liksom lite mer teknik i det här verktyget än vad det är till exempel i Word och så. Så att där har man en fördel kanske att vara IT så, men jag vet att det är väldigt många satsningar som man har gjort som man ser, där man säger just alltså, som jag visade i den här Gartner-bilden också, att IT ska inte vara den som driver den här typen av satsningar utan att det ska komma från affären. Det här är någonting som ligger närmare affären än IT. Men ja, jag vet, vi har gått andra vägen lite grann och liksom, vårt primära, det var ju att vi skulle lösa ett problem som fanns på IT.
och att det här vi skulle göra en pilot och så vidare. Men nu så är det så att nu har alla på företaget då till, alla har såklart tillgång till det här, har alltid haft under hela tiden. Men nu också de andra enheterna, så att säga, avdelningarna på företaget, de har också möjlighet att skapa, så att säga, egna wiki-plattor och bloggar, och det är öppet för alla. Men vilka som väljer att göra det, det är väldigt olika, och det är så, samma sak där, det är frivilligt, och det liksom ska då drivas ifrån den avdelningen lite grann, att det är den, så att säga, chefen där som ska säga att nu ska vi jobba så här. Så det är lite upp till dem, säga, att vi mer tillhandahåller det här verktyget. Har möjlighet att fungera som evangelister, att man har kanske lättare att ta till sig det, men man har också då därmed lättare att tala varmt för produkten sen i organisationen. Ja, jag tror att det är lite så att det är, man är sugen på ny teknik, man tycker det är roligt liksom, och man får liksom en positiv känsla lättare, tror jag, om man är IT än, eller ja, det är inte generellt så, men hos oss har det nog varit så att det har varit lätt för IT att komma igång. Så jag tyckte att det var ganska bra. Jag ställer en fråga som jag tror att du behöver vidareutveckla lite. Det känns som att man skulle behöva fler signaler kring vad som är ett bra dokument eller inte. Och jag vet inte om du, Gisela, vill kommentera dig själv innan vi skickar vidare till Fia. Vi kan vänta med den, Gisela. Du får gärna skriva någonting där så ska vi se. Vi tar det sen. Många hakar upp sig på det här med frivilligt och inte fullt så frivilligt. Har det varit ett problem eller är det... Ja. Nej, egentligen inte, utan det är ju, vi sa att det här är frivilligt så, men sen så var det ju då inte det för de här nyckelpersonerna, men de, så att säga, där satt vi ju liksom med de här personerna var och en och egentligen förklarade varför är det strategiskt viktigt att du gör det här. Du sitter på en information som är viktig för oss alla, och därför är det viktigt att du delar med dig, att det kanske inte är okej att du bara mejlar de här personerna, utan det här behöver alla ta del av, därför så måste du liksom egentligen då kanske blogga till exempel. Och det har inte varit något problem med det, utan då har man bara egentligen flyttat den informationen. Det är samma, den informationen gav de ju tidigare också, men kanske inte till alla, och det är liksom det egentligen som är skillnaden, att nu har alla möjlighet att ta del av den, och tidigare så var det kanske en begränsad grupp, men det har inte... Så igen. Det har inte varit något problem egentligen faktiskt, utan för de flertalet så har det varit frivilligt att gå in och jobba här. Men sen såklart så är det ju lite så att vart efter man det kommer in mer och mer information där, så att säga, ju mindre och mindre frivilligt blir det, eftersom det hamnar mycket information där, och det blir nästan liksom strategiskt viktigt att det är dit man primärt går och söker information. Men då blir det frivilligt, då blir det för att jag själv vet att jag måste, alltså för min egen skull måste jag vara där. Det är ingen som har sagt det till mig. Ja. Men sen när vi talar om de som inte var frivilligt in i det här. Nej, det var de som satt på sådana positioner att man normalt kan ha lite större möjlighet att tvinga dem att göra det. Man förväntar sig större ansvarstagande. Ja, nu ska vi se. Nu ska Gisela svara det här, så jag ska backa tillbaka i chatten till se. Gisela säger att jag tänker att man kanske kan ha röst bra, dåligt. Omröstning av dokument. Ja. Ja, men det har vi. Vi har lite så här gilla-knappar då på dokument att man kan gilla. Och då är det ju så att vi säger lite så här att det man ska gilla, det är liksom inte så här att åh, det här är ett snyggt dokument, det är fina bilder eller så där, utan att man gillar ett dokument, det betyder att det här dokumentet är användbart för mig i mitt arbete. Det är så man ska gilla liksom, och då kan man se hur många gillar det här, och då på så vis kan man liksom se att ja, men det här är väldigt många som gillar, och då är det någonting som många vill ha, den här typen av information, och då kan man kanske uppmuntra att skapa mera kring det. Så att gilla har vi, och det handlar om att det ska vara användbar information i arbetet. Resultatet, så att de flyter upp, de mest gillade dokumenten, eller? Mm. Så kommer de inte upp, men däremot när man kan gå in på det dokumentet, så ser man då hur många är det som gillar vilket dokument eller bloggar eller inlägg. Du talade förut om taggar och att det blev feltaggat och så vidare. Så här, i och med att alla kan gå in och redigera dokument, är det på det viset att över tid så blir dokument rätt taggade eller mer homogent taggade än vad de blir till början med? Alltså att folk går in och säger att det här dokumentet handlar ju om det här också, så lägger man till lite... Så det är sådana ändringar man gör.
Alltså det finns ju en del, det är liksom lite personberoende skulle jag säga. Alltså en del personer, de gillar verkligen taggar och de är väldigt sugna på att se till att allt är taggat. Så det, visst finns det de som går upp och städar efteråt i andra dokument och lägger på taggar. Men, och visst, det blir nog mer och mer homogent, men det finns ju, vi har ju väldigt mycket taggar, det blir ju så. Och det är ju liksom lite meningen också, att det är just att man döper saker olika och det handlar ändå om samma sak och man försöker liksom. Man kan också att det här kan att man hittar synonymerna helt enkelt då, så att man ska få många sökträffar, att man ska få en bra sökbild då. Så att det blir mycket taggar, men sen är det många som inte taggar alls. Alltså de lägger aldrig in en tagg, så att det finns väldigt mycket som är helt otaggat också, Konsumentverket även har en fast man fråga här. tjatar. Hur har ni hanterat risken att användarna genom sin prenumeration snävar av sin bevakning för mycket och därmed riskerar att missa information? Ja, det finns ju såklart den risken så att säga. Det blir ju lite sådär mun till mun så att säga, information också då. Alltså är det någon blogg till exempel som dyker upp som är det, där jag övervakar det här ganska mycket då. Är det någonting som jag ser att ja, men det här är ett allmänintresse, det här borde intressera den och den, så skickar jag ofta ut länkar så här, du, den här finns liksom, om de inte själva upptäckte det då så att säga. Men det handlar mycket också om att man faktiskt länkar, att man liksom länkar ihop information mellan varandra, att man kan upptäcka, aha, det finns en blogg som handlar om det här också, att jag kommer dit, så att man, när man är intresserad av ett ämne, att man där kan se att ja, men det finns den här informationen också. Men sen så är det när man då kanske startar upp någonting nytt, att då går vi också ut och faktiskt skickar kanske ut mejl då, att ja, nu finns den här bloggen för er som är intresserade, så varsågod och prenumerera. Och så får man pusha lite för varandras grejer där också, att liksom att jag kanske skriver i min blogg att ja, det här finns och det här, och att man liksom promotar lite varandras grejer då, där man tror att det finns intresse för saker och ting. Men En fråga som vi måste ta upp också innan vi slutar här, det är, vi är redan halv och jag brukar alltid säga att vi ska sluta precis halv. Det kommer vi inte göra idag, för det hinner vi inte med. Vi måste ta några frågor till, känner jag. Jo, det här med transparens, intern transparens, för det är ju en jättefråga, egentligen grunden till varför vi sitter och pratar om det här nu. Hur får man till det? För jag tror att, alltså, min känsla är att många organisationer säger att jo, men sociala medier internt är jättebra. Nu ska GD eller generaldirektören eller VD:n blogga. Det finns inga kommentarsfält, men han bloggar, så det är egentligen artiklar. Men då är att det funkar på det viset. Och så ser man namnet blogg som socialt snarare än aktiviteten samtal. Och det är det ena då, så att man faktiskt inte riktigt, att man säger sig göra det för att det är modernt, men man vill egentligen inte. Nej, precis. Hur ser du på det? Och Man släpper inte på kranen. hade ni Nej. problem, eller hur gick resonemanget? Jag kan ju tänka mig att banken då kan vara rädd för att man får massa missnöjesyttringar i de sociala kanalerna och så vidare. Jo, vi pratade ju om det såklart mycket också sådär i början. Vad händer nu då när vi släpper på allting liksom? För vi har möjlighet att kommentera på allting. Allting ska gå att kommentera. Men som jag sa tidigare så är ingenting anonymt, utan det man skriver, det ska man så att säga stå för. Vi har andra ställen där man kan lägga in liksom helt anonyma saker då, alltså fråga ledningen, bitar och så vidare, så att man kan också uttrycka sig helt anonymt på företaget. Men i det här verktyget så är ingenting anonymt, utan allting sparas. Men jag tycker att det är viktigt att det man vill åt, det är ju liksom dialogen, att man vill komma ifrån det här tidigare, att man liksom skickar ut de här veckobreven till exempel, informationsbrev, tjoff ut och sådär. Och att här är det liksom, medan nu så bjuder man in mera till samtal, och det är liksom storheten att man liksom, ja, men faktiskt kan komma fram med någonting nytt bra utav det, att man blir lite emotsagd också, att man måste våga ta den debatten. Och är det så att det finns missnöjda strömningar i företaget, ja, men då är det ju bra att de kommer upp. Det är ju inte någon liksom lösning att man ser till att man inte liksom får uttrycka dem, utan ja, upp med dem så kan man faktiskt ta hand om det. Så att vi har liksom försökt Och uppmuntra fram de till bitarna att att de vill ledningen ha en inser dialog. att man får del av medarbetarnas kompetens på ett annat sätt. Eller när man väl gör det så kanske det är lättare. Men det är en väg dit, gissar jag, i de flesta organisationer. Ja. Vi har gått över halv nu. Vi ska avrunda. Jag har på inget sätt hunnit med chatten här på slutet. Det har rört sig väldigt snabbt. Och därför tänkte jag be er, om ni har någon ytterligare fråga som är viktig att ta upp här, för vi har massa frågor vi har missat nu som vi inte har hunnit med, och så får vi leva med.
så ber jag att ställa dem nu i chatten. Så försöker vi ta det. Och sen så ska vi avrunda det hela så att ni får gå vidare och göra annat som ni ska göra under dagen. Och oj, tjong sa det här. Nu ska vi se. Har IT samarbetat? Ja, samarbetat. Ja, vi de är ju, alltså kommunikationsavdelningen hos oss, de är ju användare också av det här verktyget. Så att de är en av de som använder det. Och det men vi har ju också ett intranät, så att säga, ett vanligt intranät. Och det ligger ju, liksom, utvecklingen och ansvaret av det ligger på kommunikationsavdelningen. Och vi pratar liksom mycket om vem som ska göra vad och vad som ska ligga var och sådär. Så på så sätt samarbetar vi absolut. Och att vi ser att det liksom finns olika användningsområden för de här två sätten att liksom informera. Så att vi gjorde piloten hos oss helt och hållet och vi valde verktyg. Där fanns egentligen inte något samarbete, men nu så samarbetar vi absolut. Ja, det är något mer. Det är massa annat snack här också. Ska säga. Ja, du kan läsa själv också. Du ser ju precis vad jag ser. Det är någonting vi borde ta. Ja, skärmdumparna. Ah. Vi försöker fixa det och så skickar vi ut skärmdumpar efteråt. Elisabeth vill se exempel på widgets med mera. Hur det är i praktiken. Sen så ska de ha någon liten träff här efteråt. Ja, det är så häftigt här. Det, liksom, det pågår så mycket i webbinariet hela tiden. Va? Speciellt när det är mycket folk som idag. Vi har ju varit extremt mycket människor. Mm. När det börjar droppa av nu. Nej, men så är det. Vi nöjer oss med det här, tror jag. Vad jag ser här är att ni kommer fortsätta diskutera detta på andra platser och på nätet och Twitter och så vidare. Mm. Är det någon fråga? Ledningen. Ledningen. Eller jag vet inte om någon fråga ledningen om alla är med från ledningen. Är att det var... alltså ledningen, IT-ledningen, ja, där är alla med. Absolut. De har varsin blogg allihopa där och alla bloggar och alla är... De har fått i uppdrag egentligen att dela med sig av sin information och kunskap och jobba med det här verktyget strategiskt. Så ja. Men då så, jag såg att Rickard sa någonting här som jag inte förstod, så du kan väl läsa det eller så får ni prata med varandra sen efteråt. Han hade någon idé om den skärmdumpen. Då ska vi avsluta det här. Ja. Ska det vanliga intervjuet? Nej, det vanliga internetet ska inte avväxlas. Det är två olika behov helt och hållet. Vi säger att det intranätet, traditionella intranätet, där lägger vi alla styrande dokument och regelverk och så vidare. Det här är mer ett sätt att arbeta kring. Samarbete är det viktiga liksom i det här sättet, det här verktyget. Så det är två stycken olika behov och det ska inte läggas ner. Ja, tack så mycket alla ni som har deltagit och förstås ett stort jättetack till Pia som har delat med sig av sina erfarenheter. Det kändes som det här uppfyllde ett behov ordentligt. Det var en väldigt, väldigt aktivitet och många intresserade. Ni får sprida länken sen när vi skickar ut den så att alla som inte kunde vara med idag också kan få se det. Så det går bra att sprida vidare. Den kommer väl under eftermiddagen skulle jag kan få ut den. Och sen så ser vi till att vi får några skärmdumpar från Pia också. Stort tack allesammans. Stort tack Pia. Stort tack Rickard som har hjälpt till i chatten och svarat på frågor som vi på inget sätt hade hunnit med annars. Jag ska faktiskt lägga ut en sak till, kom jag på nu. Jag har en, om ni hinner med den, annars får ni den i mejlet sen. Jag har en liten enkät som jag så jättegärna vill att folk ska svara på. Många ska svara på den. Ge till en enkät. Svara gärna på den, annars så får ni länken vidare i mejlet i utskicket sen. Då ses vi ett annat tillfälle. Tack så hemskt mycket allihopa. Ja, tack. Tack, tack. Jag tänker av vårt ljud.